Välkomna till geovloggen. Idag ska vi ut på ett snabbt litet äventyr och logga 2 cacher. Så här års i Sverige så går solen upp ungefär vid 8 och sen går det ner ungefär vid 3. Så man har ungefär 6 timmar där det är ljust på dagen, så det gäller liksom att passa på då. För att komma dit till Ska så behöver man ta sig genom vackra Tannefors sluss. Här finns det inte så många geocacher, däremot finns det 5 labbsteg som man kan gå runt och ta här om man vill. Det här området, Tannefors sluss, går igenom Stångån. Det är jättefint här. Och här har vi slussen. Vi ska ta oss upp här mellan husen och sen bort. Över en stor väg och sen bort in i skogen. Tanken är att vi ska logga en traditionell och en multi. Jag traskar på så vi kommer fram. Och nu vart det en brantbacke. Det tar i benmusklerna. Kanske skulle hyra en sån där elskoter. Går det lite fortare att ta sig fram. Nu har vi kommit upp lite på en höjd och vi möts av en vacker utsikt över Linköping. Där på andra sidan var vi för bara en liten stund sedan när jag inledde den här videon. Och nu har vi ungefär en 200 meter kvar till starten på multin. Den ligger på andra sidan där höghusen. Då är vi framme vid starten av multin. Den här bron som jag kommer till nu, där ska man räkna antal stolpar på den och lägga in det i en formel för att kunna få slutkoordinaterna till själva behållaren. Det var väldigt många stolpar att räkna, men nu tror jag att jag har de rätta siffrorna, så jag ska be mig in i skogen där och ta reda på den. Någonstans där ska den finnas. Men innan vi tar oss till slutet på multin så ska vi leta reda på en traditionell cache som har storlek normal. Och jag är här idag för att jag behöver en normal på det här datumet. Så jag hoppas verkligen att jag hittar den. Nu är jag 8 meter ifrån den i den riktningen. Ledtråden är inuti. Jag tycker dock att jag ser någonting här mellan springorna. Kan ni se något? Där i mitten. Frågan om jag har så lång arm så når det. Där var den. Haha. Yeah. Då fick jag en normal på det här datumet. Och jättesnygg loggbok är det också. Men nej, vet ni vad? Det var en TB här i. Burken har en travel bag. Den måste vi ju logga som hittad. Men först ska jag skriva in med den här snygga loggboken. Då var det gjort. Återställer vi det. Men vänta ett tag. Jag får inte glömma att ta en bild. Tänk att jag loggar den här travelbaggen sen när jag är klar och kommit in i värmen. Cachen återställ. Nu så ska vi bege oss till multin. Den är inte så jättelångt bort. Så att vi tar och snabbspolar dit. Då så. Då har vi tagit oss fram till multin. Frågan är vart den är. Den är någonstans. Jag bara så här 5-10 meter ifrån. Jag har en liten ledtråd så jag tänker att jag går på den istället för metrarna. Börja med att leta här i. Hallå? Inget där. Får vi gå vidare till nästa stubbe. Den är här borta. Inget här. Nu är vi faktiskt 2 meter ifrån den. Då borde den ju vara här. Nej. Vart kan den då vara? Om jag räknar rätt, det vill säga. Det här är lite lurigt. Jag har en ledtråd. Den säger under den stubben som är närmst den asfalterade vägen. Den är där borta. Nu är det så här, den här lades ut för länge sedan. Och efter det så har de ju kapat 2 träd. 1, 2.
Och då blir den närmsta stubben den där. Och där under har jag faktiskt hittat den. Kolla, ska vi se. Här är den ju. Den är lite skitig, men vad gör det? Den har ju ändå legat här väldigt länge. Och senast någon hittade den var 2023. Så det är ju 2 år sedan. Men jag ska skriva in mig i den här. Och under tiden som jag gör det så trycker du på prenumerera. Du gillar det inlägget om du tycker att det är bra. Skriv gärna en kommentar kring vad du tyckte. Hur jag ska utveckla kanalen. Och vill du hjälpa mig att utveckla kanalen så gå in på min Ko-fi-sida och supporta mig. Länken hittar du i beskrivningen. Men då har den även här. Tack så mycket för att du tittade på det här korta äventyret. Vi hörs snart igen på nya äventyr. Hej då!